Hej far. Hallå. Vi är på Steve Irwin's Zoo här nu. Tänkte bara skicka en hälsning. Vi tänker på alla där hemma. Fan, jag ska göra det seriöst. Ja. Ha det bra då. Hejdå. Hejdå. This is Crikey Cam. And this is Australia Zoo. There's even Africa right here in our own backyard. Whoopies. Australia Zoo. A planet of life.